Buller finns överallt omkring oss. Utomhusmiljöer, inomhusmiljöer, köpcentra, idrottsanläggningar, you name it. Överallt finns det buller. Och buller vid fel nivåer kan långvarigt leda till olika typer av hjärt- och hälsoproblem. Så hur mäter man då buller i den här typen av miljöer för att kolla hur man ligger till? Vi kan ju till exempel mäta luftkvalitet inomhus med vår IoT-sensor. Och nu kompletterar vi med möjligheten att ansluta en extern ljudsensor för att mäta bullernivåer. Och den här fungerar både på batteridrift eller för fast anslutning. Så här kan du med hjälp av vår IoT-plattform få fram väldigt intressanta korrelationer mellan till exempel luftkvalitet, hur många människor som är i lokalen och vilka bullernivåer det är. Så du kan vidta rätt åtgärder. För mer information, gå in på www.induo.com eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Tack och hej.